Tja! För exakt ett år sedan idag så lade jag upp en video på den här kanalen och sa att jag vill ha utmaningar. Jag skulle då alltså göra de här utmaningarna. Men gjorde jag det? Nej. Så idag hörni så kommer jag att göra de utmaningarna plus några fler som jag har fått in på min sidokanal eftersom jag lade upp en video och bad om fler utmaningar. Så idag så kommer jag göra en hel del utmaningar. Så jag tycker att vi kör igång. Blanda tre stycken drickor och drick dem. Det ska vara mjölk, det ska vara vatten och en till. Det kan vara det äckligaste jag har gjort. Så let's go! Okej, så nu ska jag alltså blanda juice, vatten och mjölk i samma glas. Och jag tror inte att det blir så gott, men jag menar, jag får köra ändå. Så jag blandar i vattnet här, i juiceglaset där. Men inte allting, jag tar lite grann så. Och så tar jag mjölk, usch verkligt. Så oj, vilken färg det fick. Okej. Det ser ut så här nu, det ser inte direkt gott ut. Men jag ska i alla fall dricka det. Så vi kör. Oh! Oj. Vad äckligt. Oh shit. Ja men skål. Prova att slicka dig på armbågen. Okej. Okay. Det går inte. Rita av dig själv. Okej, okay, det här ska på riktigt bli så kul att testa. Jag har inte gjort det än. Så vi kör. Okej, okay, så första försöket gick inte så jättebra. Men sen höll jag på en stund och tänkte att det här kan nog bli hyfsat bra i alla fall. Och jag fortsatte. Och fortsatte. Och fortsatte. Och till slut så såg det ut så här. Nöjd. Typ. Ät en banan så sexigt du bara kan. Och det här är min favorit av alla. Hoppa i sängen. Och den här verkar inte så god. Jag ska alltså borsta mina tänder och sen dricka ett glas med juice. Vi får se hur det går. Okej, så jag hittade ingen apelsinjuice. Så jag tänkte att jag skulle ta äppeljuice istället. För att det hade inte blivit någonting ifall jag inte hade tagit den här. Så jag tar äppeljuice och massa tandkräm. Okej, det borde räcka. Oj, shit. Åh oh, herregud, jag trodde det inte skulle. Det var så äckligt. Åh, oh, det smakar ju skit. Skål. Nu ska jag falla baklänges i snön. Let's do this shit. Shit, okej, okay, det var kallt. Det var kallt, det var kallt. Åh oh, shit, titta. Åh oh, herregud, nej, det var fjort det där. Hörrni, det där var alla utmaningar som jag hade att göra idag. Men jag vill jättegärna göra fler utmaningar. Så ifall ni vill utmana mig på någonting så kommenterar ni det där nere i kommentarerna. Jag blir också jätteglad ifall ni gillar den här videon för att det hjälper mig mycket mer än vad ni tror. Ja just det, jag skulle också bli jätteglad ifall ni går in på min Instagram och följer den för att det är kul när folk kommer in där och följer faktiskt. Det är, då blir jag väldigt glad i hjärtat. Men nu ska jag inte sitta här och störa ännu mer utan nu ska ni få gå och göra precis vad ni vill. Ha det jättebra, vi ses. Nej men, tja! Jag har fått en egen tv-serie.